och välkommen till en ny video. Idag är det ingen mindre än Lojsans födelsedag. Och jag, Moa och Lovi ska åka ut till hennes land för att fira hennes födelsedag med en liten lunch. Så att jag tänker att ni ska få hänga med lite under dagen. Jag har ändrat mina inställningar här på kameran. Så för det första så är det mycket mer inzoomad. Jag är så van. Alltså jag håller min hand så långt bort jag kan. Alltså innan har jag liksom kunnat stå typ så här. Och ni har fått med liksom hela rummet. Men jag tror att det ska ge bättre kvalitet. Så att, kan ni kommentera om ni tycker att det här är bättre. Eller om det inte är någon skillnad. För då kan jag lika gärna ha. Alltså det är skönare egentligen att kunna få med mer. Istället för bara se mitt ansikte så här. Men häng med till landet. Här är dagens outfit. Det är, alltså hatten är från Other Stories. Och jag älskar, alltså jag har verkligen blivit en crazy hat lady. Speciellt nu när man är preggo. För att man kan ju få väldigt lätt pigmentsfläckar. Så jag tänker att det är bra att skydda fejan. Och sen är den här söta toppen från Jerf Avenue och kjolen från Sesam. Och sen tänker jag att jag bara kör flipflops till. Hej tjejer, vloggen är igång. Hej. Oj. Så jävla trevligt att man får skjuts i Lovis fina bil. Jag sa det också, jag är så van med att den enda gången jag åker i bil är typ om jag åker, man bara stackars Lojsan hänger ut henne på hennes födelsedag. Men deras bilar brukar vara lite skräpigare än vad det var här i Lovis bil. Så att det var extremt fräscht. Ska vi tända nu? Nu ångrar jag faktiskt inte lite. Är hon inte här? Hon är inte där Rosa. Vad bra om jag hade tagit presenten. Om jag hade tänt de här så är inte ens hon här. Vad fan vad otrevligt att inte hon hämtar oss. För hennes självaste födelsedag. Minuspoäng för henne. Det är så kul, vi löser verkligen av varandra. För nu kommer ju då Lojsans mamma och pappa. Så vi kommer med dem och ska äta lunch. Och sen så är liksom Tully, Hanna och gänget har varit här från gårdagen. Och så ska de lämna nu. Tjenare cooling. Är vi coola tjejerna som sitter i båten? Ja, det är faktiskt väldigt sant. Visst är det så varmt också? Det är sant. Jag ska ta det då. Vi ska bada när vi kommer till land. Så varmt. Jag är skitvarm. Vill du putta i mig eller? Kan jag lyfta in lite? Ja, nej, det får man inte göra. Ja, må hon leva. Ja. Lojsan, det blir inget tomteblås för dig. Hur går det här? Men att Lojsan får tända sin egen tomteblås. Det går inte. Oj, de har visst använda, du är så gamla. Jag är faktiskt färska från paketet om jag får be. Ja, men de är så det Men jag tror att det blåser för mycket. Nej, men de är Nej men alltså vad är det för skit? Öppnar vi på en gång, vi kunde inte vänta. Det är de som jag pratar med dig som... Är det dina? Ja. Oh my god! Då hoppas vi att de passar. Vänta, ska vi se. Ja, vi måste se det. Alltså mina första. Det är ordning på henne. Jag hoppas de passar Lojsan. Som handen. Är du Askungen alltså. Har du? Va? Då kan ni matcha Tintin. Fina. Oj, vad fina. Nej men Lojsan, vad är det här? Alltså vad är det här för dröm? Det här är ju Demis kladdkaka. Jag vet inte om jag filmade det på midsommar förra veckan. Men det är den godaste kladdkakan. Oj, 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 oj. På väg hem från landet. Det var så mysigt. Alltså det blev lite tråkigt väder så att det regnade ju absolut en skvätt. Och så gulligt för att Lojsans brorsas son blev så besatt av mig så att han ville ju bara hålla mig i handen, ville sitta i mitt knä, leka lekar, alltså ja. Och det man säger liksom en rolig sak och sen så drar de det skämtet vidare i 2 timmar, barnen. För vi körde så här, hej baby, och så bara hej gagu, hej babu, hej, alltså ja. Och då blev det så roligt att kalla mig saker och jag var så här, jag heter inte farfar, ja. Och de var så här, hej morfar. Jag bara, nej jag heter inte morfar. Ja, ni vet, så jäkla mysigt. Så att det kändes väldigt kul och det värmde lite boy mom hjärtat att han blev så kär i mig. Men nu är vi på väg hem. Alltså, jag har lite problem med den här vinkeln, att det är så nära. För nu kan jag liksom inte filma lika bra längre, för att allt blir så inzoomat. Men som sagt, skriv vad ni tycker om det. Väldigt mysig dag i alla fall. Alltså det här var helt perfekt. Beställt lite
sushi, lite crispy California, crispy shrimp, alltså ebbu roll eller vad det heter, och burrito, eller vad heter det? Sushi burrito till mig. Fy fasen vad gott. Good morning, och idag ska är jag på väg ut till mamma. Ni vet ju hur mycket jag älskar att vara hos henne på sommaren. Hej Mamsi! Hej! Ja, men jag ska inte gå över, jag tänkte gå ditåt. Alla är så rädda om mig när man är gravid, mamma. Jag har koll. Men mamma ska hjälpa mig fota ett samarbete och sen ska vi ligga på hennes brygga, för att hon har ju det drömmigaste lägenhetskomplexet, eller vad man ska säga. Alltså föreningen har liksom en egen badbrygga. Ni har ju förmodligen hängt med tidigare sommar, för jag brukar typ alltid flytta ut till mamma någon gång under sommaren. Så att ni ska få se lite. Kolla på den här utsikten från mammas lägenhet, så förstår ni ju. Alltså det är helt sinnessjukt. Tråkiga men ändå roliga nyheter är ju då att hon ska flytta. Men det roliga är att hon kommer flytta ännu närmare oss. Så det ska bli så mysigt, framförallt när vi liksom vi kan liksom gå barnvagns, eller nu kan jag bara cykla över till oss, så kan vi sitta ute på någon uteservering. Alltså så mysigt. Så att jag ser fram emot att mamma ska bo lite närmare, för nu bor hon ju ute på Lidingö och det är ju en liten bit ut hit. Men dock så ska jag verkligen njuta av då det här sista sommaren. Så att nej, hon har det väldigt bra här. Alltså lugnet man känner när man bor här. Här är liksom själva badbryggan. Alltså ni förstår ju hur trevligt. Nu gick solen precis i moln. Men det är bara, ja ni ser inte, det är bara ett moln. Så att så fort den kommer fram, då ska vi njuta, ta ett litet dopp. Så trevligt att man kan liksom kombinera jobb med, och mamma är ledig idag. Så mysigt, det var så länge sedan vi hängde också. Tack för lite lurre. Vi kör lite wraps, kycklingwrap till mamma och vego corn strips till mig. Väldigt fräscht och gott. Hemma igen. Ska få lite jobb gjort. By the way, hur stöt inte min väska? Alltså jag måste kolla inuti var den kommer ifrån, för jag kommer inte ihåg vad märket heter. Men väldigt cute måste jag säga. Jag kan ju lika gärna göra en liten fit check. Nu när jag kollade upp vad märket heter. Det heter så här. Elmi. Jättesöt. Och den här hade jag bara på nu, men den tar jag ju av. Jag tycker att det är finare att ha den bara så liksom. Men otroligt söt. Klänningen är från Big Book, och det här blir reklam för att imorgon kommer jag posta ett samarbete på Instagram med dem. Så att ni får spana in det. Men jag har bara gått upp i storlek för att kunna få plats med kaggen. Men jag tycker att den var så söt. Perfekt liksom sommarklänning. Och hatten är ju från Other Stories som jag älskar. Och det är perfekt för att jag behöver skydda mitt lilla preggo-ansikte så att man inte får massa pigmentfläckar och grejer. Men this is the outfit of the day. Oj hörni. Alltså nu är det bra grejer. Sverige-match idag. Gillar de inte? Nej. Okej. Det är bara för att det inte står Svanberg på. Och sen har jag beställt. Är det inte? Vad menas? Alla som är gulblått är ju Sverige typ. Ja, det är ju, men det är ju inte en riktig match. Jaha. Ja, Jonas köper liksom nya varje, för att det ska vara liksom den säsongen. Det är det du menar alltså? Nej, ibland gör det. Jag har ju någon gammal, nu köper jag en gammal Umbro-tröja också. Den är från typ 2006. Ni hör ju, proffset har talat. Och så har jag beställt lite Joe and the Juice. Nu är det först Norge-match. Jag hatar att Sverige-matchen är så sent. Så att den är ju först klockan 23. Så jag får se om jag bara kollar andra första halvlek. Jonas ska ju iväg och titta på den på Blick med några grabbar. Så att I'm all alone. Men det blir mysigt för jag kommer ändå inte palla se hela tror jag. Eller ja, jag tänker att det är en spicy tunacado. Och jag brukar ta Prince of Green, men nu tog jag Green Shield. Fresh. Jag ska testa.
den här killen ska vi prata lite grann om i Fairplay Sport och så om det. Men vi kan strax tillbaka. Så fräscht. Nu mår man nytvättat hår, ny pyjamas, lite keso chokladmousse som jag testade göra för första gången som blev skitgott. Grabbarna kollar match. Snart ska de kolla Sverige-matchen och då lämnas jag själv här och kan kolla mina tjejserier. Hello mina kära. Det är onsdag. Vi förlorade ju matchen igår. Ni bara, vi vet. Väldigt tråkigt. Och idag så ska vi snart möta upp Jonas mamma för en liten lunch. Hennes kille är ju, han bor i Spanien. Så att han är hemma nu, så att nu ska vi alla käka en liten lunch. Jag håller på att bara fixa och dona, jobba lite, så redigerar ett samarbete och sånt där. Men jag tänkte på en sak som hände förra veckan. Imorgon ska jag på ett tillväxtultraljud. Alltså det tar ju aldrig slut liksom. Förra veckan så hade jag alltså pyttelite brunt i flytningen. Och alltså egentligen blev jag typ inte så orolig, för jag tänker att först blev jag orolig för jag var så här, blod, aldrig något positivt känns det som. Men jag tänkte att så här, nu är det så långt gånget så att det är förmodligen ingen fara, utan då är det ju säkert, alltså då kan man ju, om det skulle vara någonting som är farligt så kan man ju plocka ut honom liksom. Och så kollade jag med AI och då stod det typ också så här, det kan vara antingen från att man haft sex eller att en liten del av slemproppen lossnar, eller ja, att det var massa olika orsaker. Så det var liksom inte konstigt i vecka 35 som jag var då. Och nu, det var så skönt för då hade jag en barnmorsketid 1 timme efter jag såg det. Så jag pratade med henne också och hon var så här, nej det är ingen fara. Så att jätteskönt, och nu har jag inte haft någonting efter det. Däremot så mätte vi i magen. Så update senast var ju att magen fortfarande mätte avvikande. Och då bokade hon in ett till, i och med att jag redan hade haft ett ultraljud typ 2 veckor tidigare. Så bokade hon bara in en till mätning, och det var förra veckan. Och då skulle ju egentligen magen ha växt för att jag ska hamna enligt min kurva 3 centimeter. Men jag har ju liksom mätt varannan vecka 1 centimeter har jag växt istället för 2 centimeter. Så att nu skulle jag ju då ha växt 3 centimeter på 1 vecka. Man bara, det kommer inte hända. Så att jag hade ju inte växt någonting. Så att jag fick en remiss till ett nytt tillväxtultraljud för imorgon. Alltså jag är fortfarande inte orolig, för det känns som att så här, jag känner ju honom så mycket, och nu känns det verkligen som att han är så stor. Alltså jag kan typ känna så här kickar här borta på revbenen. Det är förmodligen en arm liksom, för att han ligger ju med huvudet neråt. Och sen jättemycket kickar upp mot revbenen. Han hamnar i kläm. Alltså det känns bara som det är en stor rörelse där inne. Men ja, vi får se vad de säger på tillväxtultraljudet imorgon. Jag tänker att det, ja, mamma som sagt sa ju att alla vi barn var små. Och sen har jag pratat med så många av er också. Och ni är ju så många som säger att det inte har stämt till 100%. Att det är ju bara en uppskattning av hur stor bebisen kommer bli, eller hur mycket den kommer väga, och att det behöver inte alls stämma. Så att jag hoppas att det är så, och att det bara är, det enda jag hoppas stämmer är att han har litet huvud, för då tänker jag toppen inför förlossningen. Jag fattar att det kommer göra svinont ändå, men det känns najsare med inte alltså det hade varit jobbigare om det var att hans huvud mätte större än normalt, eller än snittet, eller vad man ska säga. Så att positive thinking guys. Förlåt, jag har verkligen varit så dålig på att vlogga. Jag känner bara, jag har liksom verkligen typ inte haft lust att ta upp kameran. Det har varit så skönt att bara vara lite tyst typ. Man bara, jag har ju absolut inte varit tyst. Men ja, det har bara varit typ 2 sådana dagar. I don't know why. Jag ska sitta på matchen nu, eller Jonas är på toa, så jag ska preppa. Jag vet inte vad det är för match. Eller alltså vilka som spelar. Men jag älskar ju för övrigt den här. Alltså den här har jag ju visat innan. Men det känns som att jag alltid får frågor om den. Den är helt otrolig. Det är en, vad heter det? Alltså bärbar eller sladdlös skärm. Med liksom touchskärm.
Ja, ni ser ju. Och sen så kan man också dra ur sladden. Och då, jag tror att den klarar av typ 3 timmar utan sladd. Den är lite pricey, men den är så värd det. LG, nej men gud, man bara, hur mycket har ni sett? Ni har inte sett någonting, eller? LG Stand By Me. Måste jag filma liksom när det är absolut sämst ljus? Ja, jag hoppas att ni står ut. Den är helt otrolig. Jag köpte min på Amazon. Den finns länkad i min i kategori, eller vad säger, i beskrivningen på den här videon så har jag alltid en länk där det är så här, länkar ni ofta frågar om. Och då kan ni klicka in er där och då finns bland annat den här länken. Ja. Och sen var det nog mer jag skulle säga, just det. Alltså den här. Nej, det här har varit den sjukaste lifesaver. Att ha en aircon. Alltså jag tror att vi köpte den här samma sommar som vi flyttade in 2021. Eller om vi köpte 2022. Och sen var Jonas sugen på att sälja den för att han var så här, den tar så mycket plats och bla bla bla. För att det har liksom inte varit så varma somrar. Men alltså de senaste dagarna, det här har varit vår räddning. Den är helt otrolig. Och det mysigaste av allt är ju att vi kan sova liksom med duntäcke. Jag kan ha pyjamas på mig. Alltså igår bytte vi till rena lakan. Jag duschade, tvättade håret och kunde sova i långärmad, och dock så brukar jag ändå föredra att sova naken. Men typ nu när jag börjat läcka lite bröstmjölk så tänker jag att det känns typ lite nice att så här, hellre pyjamasen samlar upp det än sängen. Jag har också beställt amningslinnen och amnings-BH eller amningstoppar från H&M. Så jag tänker att jag kan få börja sova med det liksom. Och med inlägg i. Ja, we'll see. Jag tänker nästan att vi kanske avslutar vloggen här. Sorry om det blev en kortare video. Men ja, vi får se. Jag kanske kikar in imorgon och gör en update på tillväxtljudet bara. Ja, så gör vi. Hej. Gud, jag trodde verkligen inte det här. Nej, men han mätte så liten, alltså minus 28 nu. Men alla flöden såg jättebra ut och allt sånt där. Men då sa hon att när det är mindre än minus 22 så vill de att man ska till BB bara för att kolla CTG och sånt. Men jag frågade, jag bara, borde jag liksom ta med min man? Och hon bara, jag har jobbat på förlossningen, jag tror inte att de kommer vilja plocka ut honom för att alla flöden ser så bra ut. Men jag kan inte säga hur han reagerar på CTG. Det är om de ser att han inte mår bra, då gör de det. Men hon bara, med största sannolikhet så, av vad jag kan se, så tror jag att de bara vill göra en kontroll och att du ska få fortsätta komma in på regelbundna kontroller för att liksom hålla koll på honom. Men jag fattar inte att han är så lite. Ja, ni hörde ju. Det här vände ju totalt. Jag trodde verkligen att jag bara skulle in på ett snabbt ultraljud och att han skulle ha växt sig som han ska. För det känns som att magen poppat så mycket och det känns som att han rör sig så sjukt mycket. Men nej, då var han ju ännu mindre nu. Så att 22% mindre, eller 21% mindre första gången, 18% mindre andra gången och nu 28%. De får liksom inte, de prövade ta massa fler bilder. Hon fick liksom be en kollega komma in och ta en second opinion. Ja, så att nu vill de att jag ska in till BB. Helt sjukt, jag blev så stressad först. Jag bara, jag vill inte föda nu. Jag är inte redo. Också så sjukt att jag liksom svarar på frågestund på min Instagram och folk frågar om jag har packat BB, alltså skötväska eller BB-väskan. Och jag bara, nej, jag är bara vecka 36. Och man bara, om det skulle vara någonting nu. Nu tror jag ju att hon sa i alla fall, alltså barnmorskan på ultraljudet sa att det förmodligen inte, att de inte kommer att vilja plocka ut. Men de får se hur han mår enligt CTG. Så jag hoppas att det ser bra ut där liksom. Nej men alltså vad hände? Nu håller jag på att slänga i mig en liten lunchwrap.
Och sen ska jag till barnmorskan klockan 1, klockan är 10 och sen direkt till BB. Det känns så sjukt. Jag är lite nervös. Men hon ultraljuds tjejen, jag vet inte om man kallas man barnmorska som det också. Hon hade jobbat på förlossningen och hon sa att hon inte var, i och med att alla flöden såg bra ut så var hon så här: jag tror att de bara kommer göra kontroller. Men vi kan inte se CTG:n. Så beroende på hur han mår med CTG:n så kan det vara så att de behöver plocka ut honom. Alltså för sjukt. Jag tror som sagt inte. Men den här torsdagen blev inte som jag hade tänkt. Jag skulle hem och spela in en massa samarbeten. Och nu ska jag inte BB liksom. Men det är väl så här nu på slutet. Det känns bara som att det verkligen inte är slutet för mig. Jag blir... Ja. Jag ska inte ens spekulera. Jag tror att det kommer vara... Hon bara tar med lite saker och sysselsätter dig med. För det kommer nog vara lite väntetid. Man bara... Perfekt. Hatar att sitta och vänta. Varför kan man inte bara... det går väl inte för dem att planera. Ja, det ser vad barnmorskan säger i alla fall. Vi kommer ju ta hjärtljud hos henne. Så jag tänker att det kommer säga en del. Man såg ju ändå hjärtat slå också på... Och han rör ju sig som fan i vanlig ordning. Han är så jäkla aktiv så jag fattar inte varför han inte växer som man ska. Lille man, vi hörs snart. Framme på specialistmödravården. Och vi ska börja med ett urinprov. Och jag kissade ju precis innan vi drog för jag tänkte att det skulle vara bra. Men det var inte bra. Fått lite CTG. Varför viskar jag? Fått lite CTG. Som ska sitta på 20 minuter. Och där är mätaren. CTG såg bra ut för Bebbe. Så nu inväntar vi läkare som ska sätta en plan framåt. För typ ultraljud och sånt antar jag. För att hålla lite koll. Jag hoppas att jag får behålla honom i magen så länge som möjligt. För att nu när jag researchar på det så verkar det ju som att man ofta kanske inte går över tiden när man har en mindre bebis. Och jag hade ju räknat starkt med det. Så ja, vi får se. Också så sjukt att min tjejkompis, hon hade BF igår eller i förrgår. Så hon har gått 2 dagar över tiden nu. Att jag möter henne eller jag visste redan det för att hon skrev och frågade bara gud, jag måste inte BB för de tror att det kan vara havandeskapsförgiftning. Kan ni ta vår hund? Jag bara ja absolut. Och sen så skrev jag 5 minuter senare och bara du, jag ska också inte BB. Så jag vet inte om vi kan ta hunden längre. Så nu var vi med varandra på i omklädningsrummet. I väntrummet tillsammans. Och så sjukt att man liksom möts på BB. Jag har ju räknat starkt med att jag och Klara ska vara här på BB samtidigt. Eftersom hon har VF en vecka efter mig. Men att hon förmodligen kanske kommer föda tidigt. Men ja, vi får se. Äntligen hemma igen. Jag är helt slut. Det tog så lång tid. Alltså det gick jättefort innan jag fick hjälp av en barnmorska och sätta på CTG. Och sen när hon hade kollat det gick jättefort. Men sen tog det ju typ seriöst 1 timme innan läkaren kom in. Han var dock så jävla gullig. Så att det var så mysigt. Jag blev så glad av honom. Och sen så var han så här: då skickar jag in barnmorskan så bokar vi ett nytt ultraljud. Och så tog det typ en halvtimme. Jag bara, ska det komma någon? Eller det kom in liksom nya människor in i rummet. Fast för att rummet var liksom så avgränsat så man kunde vara fler patienter. Till slut kom det in någon med en till patient och bara, nej men gud, det var fullt här. Jag bara, ja, jag vet inte, jag väntar bara på ett ultraljud, på en ultraljudstid typ. Hon bara, nej men häng med mig typ. Jag bara, ja, nu har jag suttit här och väntat undan. Ja, det gick bra i alla fall. Update är ju då att i och med att allt såg så bra ut med flöden, blodtryck, CTG, ja, alltså att allt är så bra med mig och med Bebbe då. Så är updaten att vi bara ska följa upp det här nu på med liksom återkommande ultraljud. Så nu kommer liksom BB Sankt Görans ta över istället för att jag ska gå till mitt vanliga tillväxtultraljud istället. Så kommer de ta över och så kommer jag göra liksom CTG och allt sånt där varje gång.
Så ska de följa upp och se om han växer som han ska eller om de behöver ta några andra åtgärder. Snälla, låt honom växa. För att jag vill inte plocka ut honom tidigt. Jag vill att han bara ska bakas klart i magen. Jag vill ju liksom gå över tiden, som jag sa till er. Jag kom också på en till orsak till varför, som är dock en självisk orsak, till varför jag hellre vill föda senare. Utöver liksom för hans skull, att det är nicer att fylla år senare och inte mitt i sommaren. Så är det ju också nicer för att man blöder ju första tiden. Så jag kommer ju liksom inte kunna bada någon mer. Så att ur ett själviskt perspektiv så vill jag ju föda också senare. Så att jag fortfarande kan bada lite under sommaren. Givetvis bryr jag mig mest om att bebis är frisk och allt sånt där. Men ni fattar, man bara, a girl som älskar att bada måste ju få ha det i åtanke. Ja, det känns i alla fall skönt att det inte, alltså att allt så bra ut med CTG och allt sånt där. Så att nu hoppas vi bara att han växer. Väx nu, lille man. Säg åt honom. Ja, puss henne, vi ses nästa vecka.